121. Struken är nummer 2, Pure Countess. Och vi har då de 5-2-åringarna med cirka 100 meter kvar till start. Och där är bilen släppfältet. De är iväg i kvällens första lopp till ledningen 4, Custom Chef. Längre utifrån nummer 6, Lolo Trott. Som trea följer 5, Don't Fear the Judge. Nummer 4, Custom Chef har behållit ledningen 6, Lolo Trott på utsidan i rygg på ledaren 5, Don't Fear the Judge. Som tredje på innerspår, nu ut som två i andra spår 1, Urban Africa. Markförlust i starten var det för 3, Jojödi Syngn. Upp mot första 500 meterna med Carl-Johan Jeppsson och 4 Custom Chef i ledningen halvarvet på kilometertiden 15,7. På väg framåt via tredje spår inför slutrundan 1 Urban Africa som nu landar först i andra spår. Ger då andra utvändigt till 6 Don't Fear the Judge, 6 Lolo Trott. I rygg på ledaren 5 Don't Fear the Judge. Ansluter sist invändigt gör också nummer 3 Jojödi Syngn. Strax ut på den sista bort i långsidan med nummer 4 Custom Chef i ledningen. Har halva längden till utvändiga 1 Urban Africa i rygg på ledaren. Där följer nummer 5 Don't Fear the Judge med i andra utvändigt 6 Lolo Trott. Varvet på kilometertiden 16,0 avslutar invändigt gör 3 Jojödi Syngn. Vi har dem in i slutsvängen. Det är mindre än 500 meter kvar. Knappa längdens ledning för nummer 4, Custom Chef. Har 1 Urban Africa på utsidan. Dessa två får nu en lucka till tredje hästen 5, Don't Fear the Judge. Två hästar har gått ifrån de övriga invändigt 4, Custom Chef. På utsidan 1 Urban Africa. Dessa två är sida vid sida här vid upploppets början. Nummer 4 Custom Chef eller 1 Urban Africa. Nummer 1 Urban Africa kopplar grepp i andra spår med 100 meter kvar. Invändigt försöker 4 Custom Chef att komma tillbaks. Men Adrian Colgini har avgjort 1 Urban Africa. Då har vi resultatet klart i lopp 1. Här segrade nummer 1 Urban Africa, Adrian Colgini. 2 blev nummer 4 Custom Chef, Carl-Johan Jeppsson. Mina damer och herrar, vi har kvällens första vinnare på väg fram till vinnarpodiet, Adrian Colgini som har vunnit med Urban Africa här i lopp 1, uttagningslopp Breeders' Course. Grattis Adrian. Tack. Vilken fin tvååring och det är ju rena familjelyckan förstår jag om man tittar på stammen. Ja, det är det faktiskt. De har
Det är musikface och så är det jokeface och sen bakom det är det revenue också. Så att det är ren och rama vomb. Hur var kvällens lopp? Förra veckan när jag körde de här så sprang jag och vingla. Och jag bestämde mig 1200 kvar för att liksom visa honom vägen och bara köra framåt. Och jag torskade på det den gången, men jag hade igen det idag. För att, idag var det helt andra grejer. Det var liksom fint i hand. Kom upp bredvid Kalle och in i slutsvängen så tryckte jag på pedalen och då bara så det small. Då bara small det till med honom. Alltså. Och i det läget när du tryckte på pedalen, då var ni ju två hästar som lämnade de övriga ganska långt bakom er. Ja, jag vände mig inte så mycket om utan jag fokuserade mest på min, att han skulle liksom lära sig gå hela vägen in i mål. Men jag hörde ingen så att de måste ha varit en bit bak. Det stämmer, de var en bit bakom er och du var ju långt före tvåan i mål också. Vad kan du berätta om vägen fram till karriärens första seger för den här fina tvååringen? Ja, alltså han har ju egentligen briljerat hela vägen. Han har varit tidigt snabb och skött varje jobb perfekt. Det är lite roligt är det när man köper in hästar för massa dyra pengar och så kommer ett riktigt hemmabygge som kanske är bäst av dem alla. Det är svårt med hästar, men samtidigt så har vi byggt på de här blodslinorna som den här hästen har. Eller pappa har byggt på det här i 30 år. Så att, det är en liten produkt från hans egna linje. Precis, och pappa är nog stolt när han sitter och tittar på det här där hemma i Vom nu. Ja, dödens krossade finns nog inget bättre i hans värld. Kan man ha lite drömmar om framtiden med en sån här? Ja, så vi hade en väldigt fin häst i fredags som startade på Bergsåker 2 år som jag sa vi sitter på uppföljningsloppet och hon är riktigt bra. Men det här kan vara en utmaning till henne för att det är 2 kanoner alltså. Så min 2-årskull ser väldigt fin ut och det är klart att jag siktar på de stora ungasloppen med honom. Härligt att höra Adrian. Stort grattis till en mycket fin början på den här kvällen och stort lycka till fortsatt ikväll. Tack så mycket. Adrian Colgjini, han är värd applåder. Han har vunnit kvällens första lopp med Urban Africa.